Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är tuff körning mellan nummer 3 Comanche Moon och nummer 4 Offshore Man. Det är nummer 4 Offshore Man till ledning före 3 Comanche Moon. Mellan hästar sedan 1 Rushmore Face, längre ut 6 Gina Schermer. Sedan har vi 2 Nelaticus Jake och 5 Chock Knock. 4 Offshore Man leder med 1 Rushmore Face snett på utsidan. I rygg på ledan finns 3 Comanche Moon. Sedan har vi 2 Nelaticus Jake och 6 Gina Schermer. Avslutar gör nummer 5 Chock Knock. Samtidigt som nummer 4 Offshore Man öppnar första 500 efter en 10,9. Med 3 Comanche Moon i rygg. Då är det nummer 5 Chock Knock som kommer fram utvändigt om nummer 4 Offshore Man. 4 Offshore Man med 5 Chock Knock på utsidan före 3 Comanche Moon och 1 Rushmore Face. Avslutar gör då nummer 2 Nelaticus Jake som på utsidan har favoriten nummer 6 Gina Schermer. 4 Offshore Man och 5 Chock Knock. På väg upp till 1000 meters passering som har öppnats då efter en 14. Nummer 4, Offshore Man leder. På utsidan finns 5 Chock Knock. Ryggledan för 3 Comanche Moon, andra par utvändigt för 1 Rushmore Face. Sedan avslutar i tredje par nummer 2 Nelaticus Jake och favoriten 6 Gina Schermer. 850 meter återstår. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan. 4 Offshore Man, längden före 3 Comanche Moon, 5 Chock Knock, där bakom 1 Rushmore Face som vi ryggar 6 Gina Schermer. Invändigt där nummer 2 Nelaticus Jake. 600 meter kvar. 4 Offshore Man leder med nummer 5 Chock Knock på utsidan. Där bakom 3 Comanche Moon, 1 Rushmore Face. Nummer 4 Offshore Man, längden före 5 Chock Knock. I rygg på ledan finns 3 Comanche Moon. Då kommer angrepp från 1 Rushmore Face om i rygg av nummer 6 Gina Schermer. Först in på upploppet kommer nummer 4 Offshore Man. Utvändigt 5 Chock Knock. I tredje spår 1 Rushmore Face. Längst ut kommer nummer 6 Gina Schermer. 4 Offshore Man är i ledningen, så är det lucka också för nummer 3 Comanche Moon. Och här kommer 6 Gina Schermer. 6 Gina Schermer är det som har kopplat greppet kort före mål före 3 Comanche Moon. 6 Gina Schermer. Favoritseger i V64-1, hästägarföreningens jubileumspokal till Gina Schermer, tränad av Jeroen Engvärda i sulken Rick Ebbinge. Och det blev ju spännande och fartfyllt. Även om det bara var 6 hästar i loppet så hände det grejer, och det blev ju en fantastiskt fin spurt till slut av Gina Schermer. Congratulations, Rick. Thank you. She's fantastic. I think she never have made you disappointed. No, she's really a tough mare. Last race, it was the first time she was out of the first three. And yeah, that was an impossible race. But today, she felt really good the last stretch. She was really fast. Yeah, but it could have been a little problem for you. Yes. Sitting in the end in this race, never that tough tempo. Yeah, but my thoughts were after 600 meters to go, but Steyn was just before me, so I had to wait. And then, yeah. I just have to wait, because if I go earlier at the backstretch, then the tempo was much too high at that moment. But yeah. Fantastic finish. Yeah, fantastic. The second horse, Greenwood, the Greenwood horse, is that a winner too? Yeah, he's really good. There are some nice horses in, but and the numbers maybe not perfect, but I think he's perfect for the distance, and yeah, he's a strong horse. And in the later this week, you're going back to Sweden for a very interesting week, I suppose. Yeah, it's nice to compete to many great drivers, but yeah, we will see. You're in the World Championships. Yeah. First time? First time World Championship. Yeah. And I know that you have been close to winning the European Championship, though. Yeah, last year I was second, and lose by winners, but yeah, it was. That was very nice, and hopefully it will
be a nice it can be an even bigger title this year. Yeah, but I don't think it's easy like that. There are many great drivers, and I just go and we will see. Yeah, and you're gonna get some real nice days in Sweden, I think. I think so. Congratulations for this victory. Thank you. Rick Ebbinge, som alltså ska köra VM för kuskar i Sverige med start på Solvalla på fredag, vinner V64-inledningen. Han har vunnit Hästägarföreningens jubileumspokal med Gina Schörmer, tränad av Jeroen Engvärda.